Juven som skjuter på täckande sjö. Nord framför. Rögle är fullt landskap. Här kommer Leon Bristedt. Här kommer Leon Bristedt för ett fjärde Rögle-mål. Välkommen till SM-final. Mora just måste göra mål. Den 10 april 2008 fick en ung Mattias Sjögren en hel Rögle-publik på fötter i Ängelholms ishall. Målet hemma mot Mora i kvalserien säkrade Rögles första elitserieavancemang sedan mitten på 90-talet. Målet har blivit en del av Rögles historia. Otroligt kul och det var ju en häftig upplevelse i min karriär såklart. Det är de största grejerna i min karriär och ett fantastiskt viktigt mål eller match, en vinst för den här organisationen och ta ett kliv upp på det sättet vi gjorde det på. Är det varmt att kolla på de här bilderna? Ja, vad minns du, vad tänker du när du åker runt och vänder dig om och vad går genom huvudet, kommer du ihåg det? Jag minns jag inte jättemycket av just den biten. Jag vet bara, och vilket bilderna visar också, att jag siktar högt. Men får inte träffa pucken och målvakten lyfter plocken och går under istället. Så att på något sätt kanske vi förtjänar den där turen och får den där studsarna. Du var ju väldigt ung när det målet gjordes. Hur var det att spela här då? Men det var ju en dröm för mig. Jag kom upp och gjorde mitt tredje år i A-laget då, mitt första seniorår. Vi hade ett tajt gäng, bra killar i laget. Kanske inga förväntningar på oss att gå upp. Utan vi kom lite som underdogs, framförallt i kvalserien. Och på något sätt lyckades väl vi göra något personbästa som både som individer och som lag. Just där och då, och det tog oss hela vägen som vi gick upp. Målet är inte matchavgörande. Nej. Eller hur? Stämmer. Demén, han borde sitta här istället och berätta om sitt mål. Men det blev väl lite, Mora fick väl ett enkelt mål i slutet. Halva laget var väl på isen och fyra när de gjorde mål där. Så att, ja, det blev väl så. Hur högt rankar du det här målet i din karriär? Det blev ändå ett av få mål jag har gjort i min karriär, höll jag på att säga. Men det är klart det betyder otroligt mycket för mig. Framförallt. När vi går upp och får spela i elitserien, var ju väldigt viktigt för min karriär. Så att rätt tid i min karriär för chansen att spela i elitserien. Annars kanske det blivit ett år till allsvenskan. Och man vet ju aldrig vad det tagit vägen då, men det kändes som att det var väldigt bra på det sättet.